Ja, bussen gick ju i tid, men tåget är försenat 25 minuter. Men jag ska ju bara till vinden, så ska jag gå och lägga mig på campingen där till imorgon bitti tidigt. Inför turen på isälvsleden som då startar imorgon den 27 juni. 60 kilometer, så får vi se hur lång tid det tar. 5 dagar kanske, 6 får vi se. Hur lat jag är, hur ont i fötterna jag får och hur varmt det blir, hur jobbigt det kommer vara. Men, nu ska jag sitta med och sola en liten stund. Ses, hej då! Jaha, ja. Nu hamnar vinden. Det är lätt och lätt på camping, så jag kan sova där i natt, var tanken. För det går ju, det var inte så lätt att ta sig upp till Åmsele. Så att hit i natt och sen så 7.20 morgon bitti då, så ta en taxibuss upp till Åmsele 7.20. Så får vi se hur det ser ut. Det är varmt och skönt, lite mulet. Det kan vara kanske 18-20 grader ute. Hänger lite regn i luften. Men det blir nog bra. Hej då!
God morgon. Nu är det torsdag morgon. Klockan är strax för 8. Den 27 juni. Då har jag tagit mig från Vindeln upp till Åmsele med en taxiresa. Eftersom det inte går några bussar. Så ska vi börja på Isälvsleden. Så får vi se hur det fungerar. Rätt så gott om mygg så här långt. Får vi se. Jag kanske måste stanna och ta på mig hatten och lite myggmedel. Vi får väl se vad som händer och fötter. Det verkar som det var åtminstone det, till en början så här verkar som det finnas en hel del bra med skyltar och grejer. Får vi se hur det funkar. Vi hörs igen. Hej då! Hejsan igen. Nu är klockan 10 och jag håller på travat runt i 2 timmar ungefär. Det är varmt. Det är svettigt. Jag behöver stanna och fylla på lite vatten. Men det går lite fortare än vad jag hade tänkt mig så här långt. Det ser ut ungefär som det gör på alla såna här skogsleder. Det är vackert. Fin skog på de flesta ställena. Något enstaka litet hygge som inte är halvt uppväxt. Men annars så tycker jag det känns faktiskt riktigt bra. Låta bli att titta allt för mycket i kameran så man slipper snubbla. För det ser så jävla roligt ut att man snubblar när man filmar sig själv. Men, så är det i alla fall. Så vi ses ett tag. Hej då! Ja, de tänker sig tydligen att lägga ut lite nya spänger och det är väl bra. Det går ju att gå hyfsat torrskor här.
lite nytt skadar ju aldrig. Eller det kanske här man har tänkt sig lägga nytt där. Det är ändå sunkigare. Ja, ja. Vi travar väl vidare. Får vi se hur blöta vi blir om fett. Ja, dessa uppförsbackar hela tiden. Jag blir så trött. Åja, det ordnar sig väl den här backen också. Hejsa, nu blir det lunch och då blir det kaffe och macka och någon snacks så man får upp energi. Klockan är 11:45 så jag hoppar på 3 timmar och gått knappt 10 kilometer. Så det känns helt okej. Just för stunden så har det varit lite mulet så det har varit lite svalare, annars är det rätt så varmt i skogen när man kommer ut på hyggen och sånt där. Men nu är det matdags, vi ses igen. Hejdå!
Hej, nu är jag rutt. 3 gånger 180 meter. Oj. Alltså, det började blåsa precis när jag ska landa. Sista stranden. Aj, nu ska jag hoppa in och fördröja. Hej, nu är jag färdig med roddturen. 3 gånger 180 meter. Det jobbigaste var ju faktiskt att dra upp båten, eller båtarna. En på den andra sidan och en på den här sidan. Det är väl fysiskt jobbigt. Annars var det så farligt. Jag har gått och oroat mig lite för mycket för det. Men vet man det till nästa gång. Det är ju på Kungsleden, så finns det någon jävla rådled man ska kunna fixa med också. Men den är betydligt mycket längre. Ja, då är det dags att röra på sig igen. Vi ses, hejdå! Satt och jag har lägga och vila en liten stund, så tror jag ska gå och dra mig en liten stund till. Jag är trött så här första gången ute på lite längre tur. Det är inte gott man en 13 kilometer, men för mig räcker det rätt så bra. Det är jättefint här. Jag ska vända mig om så att ni ser hur det ser ut bakom. Jättefint. Och ett jättefint vindskydd. Och en jättefin tältplats. Kanske man ser tältet om man vänder sig om. Där bakom ser man tältet. Sådär. Så här skulle man ju kunna stanna flera dagar om man vill det. Men det finns ju ett mål och det tar sig till vinden. Och ja, vi ses och hörs. Hejdå. Thank you.
God morgon. Nu är klockan 29. Jag gick ifrån, eller 2010 faktiskt. Jag gick ifrån där jag sovit natt strax efter 9. 6 minuter över 9 faktiskt. Det är solsken, lite något enstaka mål, blåser lite grann. Det är säkert mer än 20 grader varmt. 22, 23, 24 kanske det är riktigt varmt och lite svettigt faktiskt. Men det är rätt skönt i och med att det fläktar. Nu har jag gått på en lång sandås, skithäftigt. Och här uppe har det brunnit. Och det syns säkert i bakgrunden här också. Brunnit på hela åsen. Men som jag har lärt mig tidigare så tallar tål ju skogsbrand mycket bättre än gran. Även om det är en hel del tallar här som har så att jag stryker med. För det har väl brunnit ordentligt här uppe som det verkar. Så ja, nu går jag vidare så vi ses och hörs. Hej då!
Hejsan, hejsan. Dag 3 på Isälvsleden. I natt har det regnat lite grann, lite smått sådär, till och från. Inte så hårt, men i alla fall. Nu på förmiddagen så har det varit lite mulet. Jag startade i morse vid, ja, klockan 7:15, 7:20 i morse, så var det lite mulet och det var en 16 grader ute. Väldigt fuktigt, men det beror på att det regnade ute. Första biten gick på tallhed. Väldigt lite mygg. Men sen kom jag in i ett skogsparti med fuktigt runt omkring och sådär. Och gud, så mycket mygg det var. Då var jag bara dra ner mygghatten och på med lite myggstift på händerna. Nu kom jag in i ett parti där det är lite grann så här, lite skogsväg och lite, ja, rätt mycket växtlighet runt omkring, så att jag känner att det bara blir myggigt igen. Men hade rätt ont i höfterna igår, så har medicinerat det till idag för att se hur det känns. Än så länge så har det väl känts rätt okej. Och jag har också justerat om ryggsäcken lite grann på ryggen för att se vad som händer. Men det finns grejer att göra med utrustningen, det är helt klart. Så, vi ger sig så hörs. Hejdå. Visst, det var en snygg. Ja! Hemsigt, du bara tre över mässan. Och just nu så verkar det som det funkar rätt så bra. Men man är ju görsnygg alltså. Yes! Ja, här var det brant. Då är det bra med en liten käpp. Så man slipper stå på näsan neråt här. Och bra att sulorna har bra grepp. Små fina steg. Så blir det här säkert bra för den gamla gubben. Så ja, då kommer vi väl in i lite mygglandskap igen. Misstänker jag. Oj, kolla vilken överraskning uppför också. Oj, oj, oj. Flåsigt vart det. Men jag får väl trösta mig, jag tänkte inte 25 längre. Så ja, kommer vi in i ett nytt myggparadis. Skog med fuktiga områden. Och nu är jag ju preparerad med mygghatt och myggstift och grejer. Så nu är det lugnt. Och byxorna verkar som de är myggtäta än så länge. Alltså. Oja, ses igen. Hejdå.
Och ständigt dessa uppförsbackar. Jag förstår inte, de förföljer mig. Det är förbenat. Men solen skiner och skånen tonar upp sig på himlen och myggen surrar runt huvudet på honom, så kommer dessa uppförsbackar. Ja, ja. Och är väl en bal på slottet. God morgon. Dag 4. Måste det bli idag. Då är det söndag. Det är vilket fall som helst. Och det är den sista juni. Klockan är runt 7. Ska jag käka lite frukost. Det här är en liten camping man skulle kunna återkomma till. Den var jättegull. Det ligger i och för sig precis bredvid väg 363. Men själva campingen var jättemysig med fin liten sandstrand nere i älven och så. Jag har inte varit och badat för jag är ju kvarterets badkruka, men det får väl jag leva med antar jag. Idag står på menyn Fjällanders supergröt med nypon istället för blåbär. En knäckemacka, kaffe. Och sen är det bara att packa och ge sig iväg. Så vi ses. Thank you.
Hejsan, hejsan igen. Ja, det är söndag och nu är klockan strax efter 11. Kändes lagom för lite lunch. Känns mig inte riktigt lika pigg som igår. Men det blir väl någon ordning på det. Man har fått lite mera mat i magen så här. Så smörgås, kaffe och en chokladbit. Och där är kaffet och mackan och chokladbiten. Nej, den låg på andra sidan. Där ligger chokladbiten och resten av mackorna. Idag är kan vara 16-17 grader. Varmt. Det blåser en del och det är ganska skönt. Lite grann moln på himlen. Solen skiner. Så det är väl en fin dag, kan man väl tycka. Så idag kanske jag hinner ner eller orkar ta mig ner till campingen över Abborrträsk, tror jag det heter. Får vi se. Och då kan man ligga där och vila, så kan man eventuellt ta sig hem på måndag. Men det ser vi. Ha det så bra. Ses igen. Hej då. Hejsan, hejsan. Dag 5 på Island. Isälvsleden heter ju för fan. Hörru, gubbe. Börjar bli gammal och senil. Ja, det vet man aldrig. Lämnade campingen för en halvtimme sedan. Vid Abborrtjärnens camping. Kommunen som driver. Gratis. Det gick inte att hitta någon information överhuvudtaget. Det stod fri camping på skyltarna, så då får jag väl tolka som att det är gratis. Jättefin badplats. Och igår kväll var det rätt mycket folk, men nu var det väl 15-20 stycken den här dag som mest. Barnfamiljer var där och badade. Jättetrevligt. Så jag har väl sovit hyfsat i natt som jag brukar göra. Nu så tar jag mig till vinden. Och planen är väl att ta buss hem strax efter 1 i eftermiddag. Så hinner man sätta sig där och kanske titta på en film och gå på pizzerian och köka en pizza kanske. Vi får väl se vad som händer. Jag ska ta mig till vinden först. Just nu så känns det, allting känns väl helt okej. Jag hade rätt så, till och från ont i vänstra hälen igår. Och typ lite hälsporrig variant som jag brukar ha någon gång emellanåt. Så får vi se. Men, jag har tid på mig. Och mat för 2 dagar till. Så jag behöver inte svälta ihjäl. Så vi ses och hörs. Hej då!
Nästa, Hantverkarvägen.